Studio IBF Falun presenteras i samarbete med Guide, The Right Gloves. Ida Hedén, ja. Smeknamn? Jag har inget. Inget seriöst i alla fall. Lite interna grejer, men jag har ganska kort namn som det är. Antal år i IBF Falun? 2, det blir mitt tredje. Nej, mitt andra i damlaget. Sen har jag spelat i IBF Ungdom hela mitt liv. Favoriträtt? Det går i perioder. Jag snöar in mig på grejer, men just nu är det nog tacogratäng, kanske. Sen farmor köttfärsbiffar slår aldrig fel. Tacogratäng är riktigt gott. Ja, ja, men det är det. Jobb eller studier? Just nu, jobb. Jag saknar inte skolan just nu. Och du jobbar som? Ja, jag jobbar på bilmetro och svarar i telefon, fixar lite mejl och sånt. Trivs du? Ja, ja, men det gör jag. Vilken emoji använder du mest i din telefon? Det är nog antingen apan som håller för ögonen eller skrattemojin som har en svettdroppe i pannan. Varför apan? Jag vet inte, jag tycker den är gullig. Det är så här oskyldigt. Mm. Bästa konsert du har varit på? Sam Smith. Var såg du han? I Stockholm. Riktigt bra. Du blir uttagen till Fångarna på fortet och ska ta med dig en lagkamrat. Mm. Vem i laget tar du med dig till Fort Boyard? Det beror ju på om man vill vinna eller om man ska ha det roligt. Om jag ska vinna tror jag att jag tar med Lundmark. Det känns som hon är bra på allt. Men sen ska jag skratta och roligt tror jag att jag tar med Vilma. Jag tror hon kan bli lite klumpig där. Har du någon favoritcell du känner att den här skulle jag verkligen vilja testa på att göra? Jag är inte jätteinsatt. Den här när man springer med hinkar och skulle hälla över förut på något rullband. Det skulle vara roligt att testa. Någon du fruktar och är lite rädd för att den här skulle jag absolut aldrig göra? Ormar och spindlar eller höjdgrejerna. Du gillar inte dem? Nej, inte min grej. Fritidsintressen vid sidan om innebandyn? Jag har inte så mycket. Umgås med familj och vänner. Kolla på film eller serier. Sådär. Inget speciellt. Har du hållit på med andra sporter än innebandy? Ja, fotboll ett bra tag. Tills jag var 16. Sen höll jag på med simning ett tag när jag var yngre. Och gymnastik typ en säsong, tror jag. Perfekt det och fullt ut satsa på innebandy? Det var väl det som var roligast. Och det jag kanske var bäst på. Det blir roligast om man är bäst på det man gör också. När bestämde du dig för att bli målvakt? Har du alltid varit målvakt inom innebandy? Nej, jag började spela 2009. Sen 2012 tror jag ställde mig i mål liksom helt. Sen innan har det väl varit blandat, eller den som velas då liksom. Men från 2012 var det helt. Vad är roligast med att stå i mål? Jag vet inte. Det är väl att det, så här, det finns en målvakt på plan i laget av två totalt. Men det är en speciell position. Vem i laget skjuter hårdast tycker du då? Holmbom. Hon har ett bra skott. En riktig kanon. Ja, hon placerar mig så man lär ju ta dem med händerna oftast. Så då kan det bränna till lite. Vem i laget är bäst på frilägen? Holmbom. Det är samma där? Ja, hon lägger dem under armen hela tiden. Hon klurar dem där. Har du några rutiner innan match som du känner att det här måste jag göra slaviskt? Något skrockgrej? Precis innan de kör igång startsignalen så måste jag ta i stolpen med båda händerna och knacka tårna i golvet. Och fixa hjälmen. Det har alltid hängt med? Nej, jag vet inte när det kom. Men det var några år sedan, men nu lär jag göra det. Vem i laget skulle gå längst i Idol, tror du? Elvira Löfven, tror jag. Bra sångröst. Ja, jag hör henne sjunga ofta i omklädningsrummet. Vem tror du skulle åka ut snabbast då i Idol? Finns det någon som inte sjunger lika bra som Elvira? Ja, jag tar nog den, tror jag. Det är så? Ja, jag har ingen sångröst direkt. Vem i laget har mest hyss för sig i form av Practical Jokes då? Ingela, tror jag. Hon gillar att skrämmas framför allt. Så. Är det mycket bus generellt? Nej, det skulle jag inte säga. Men jag har väl sett Ingela skrämma både Petra och Tone, tror jag. Säg någonting som vi inte redan vet om Lauma Wisniewska. Ska man på maskeradfester nog henne man ska prata med. Hon jobbar på Partykungen, så att hon kan nog fixa ett och annat där. Har du sett henne på maskerad någon gång? Har hon haft en bra utklädnad? Nej, men hon har tagit lite dräkter i teomklädningsrummet som jag kunde använda. Både som matchens lirare grejer och annat, så att jag ser vad hon har att bjuda på.
Avslutningsvis då, om vi tar oss till en avgörande match om en plats i nästa års SSL. Vem tror du kliver fram och blir matchhjälten till IBF Faluns fördel? Ja, antingen Lovisa Bjurell eller Stenis tror jag. Känns som de kan, kanske inte alltid syns jätteofta så, men de kan blixtra till båda två.